Okej, okay. Let's go! Jag tar med mig några verktyg här. Kameran! Jag tar med mig kameran, boys. Ja. Jag tar alla kameror. Fuck. En flashlight. Ah, vi hade nej, nej, jag tar den här mätaren. Okej, okay, jag tar kameran. Hur mycket batteri har man? Det här är en till kamera. Den här kameran ser bättre ut. Ta den här kameran, Jocke. Det är en fotokamera. Man har bara 5 foton. Och den här DSL-kameran, där kan jag se här inifrån allting. Okej, okay, hur öppnar jag... Man klickar på den här. På den till vänster. Oh my god. Jag bara, du har inte kört in hela huvudet. Öppnar den, vadå till vänster? Jag öppnar den. Ja. Jävla vad mörkt det är! Vad är det? Vad är det? Har man en ficklampa eller något eller? Jag har en. Jag skit i ficklampa. Vem tog den? Bara, är det bara en som har en ficklampa? Nej, det låg en till här inne tror jag. Jag tror vi tog med oss 3 stycken. Vem tog? Det ligger en här om någon vill ha. Ja, kan man ha flera items på sig? Ja, man kan ha 3 stycken. Jaha, hur tar man... Det lyser upp här. Ja, jävlar, jag fan en lila ficklampa. Holy shit. Ja, det är... Du kan... Det är ju en... Du kan se så här fingerprints med den lila ficklampan. Oh my god, helvete vad... Det är det där! Det är din fläkt, åh jävlar. Okej, vem har den här mätaren på sig? Jag. Okej, ta fram den och sen så sätt igång den. Se om du kan få några utslag. Jag springer in utan. Okej, okay, om det kommer någon så kramar jag dig och bara springer. vänta, hur öppnar man en dörr? Ia? Okej, det är sånt. Med musen. Är det ILF? Musen är det. Du håller in den musknappen. Ja, jag vet inte, jag hittar dig. Vart är det? Jävlar. Det är så jävla mörkt. Vad tar Jakob vägen nu? Ja, okej, vi går till någon läskigt ställe då. Typ toaletten i övervåningen. Vi vill ju hitta ett ställe där du får just på mätaren, för där kommer jag sätta ner kameran. Okej. Det var en dörr som typ stängdes igen mitt framför ögonen på mig. Jaha, så man måste, om man ska stänga så måste man trycka dubbel E också. Mm. Paul Martin, are you here? Show us a sign. Hur pratar man? Det är bara prata. Seriöst? Ja. Ja. Sug mig spök! Paul Martin, you can suck my... Lamporna! Oh shit. Märkte ni? Paul Martin, sorry. Taklamporna blinkade. Paul Martin, give us a sign! Paul Martin, suck my man! Oh shit! Jag går ner, kan någon följa med mig? Jag hör något! Hör ni inte det här? Låt nej. Som vatten är på. Nej, jag som har min radio igång. Ja. Vänta, Paul Martin. Vad heter han? Paul Martin? Ja, Paul Martin. Paul Martin. Martin. Paul Martin, give me a sign. Det är låst! Nej, du står i vägen. Jag kan öppna. Det är fel håll. Det är fel håll. Okej, jag drog åt fel håll. Nu har det gått i den 5 minuter, så nu kan vi förvänta oss saker och ting. Den här dörren är låst, eller? Nej. Kyla. Vart är ni? I något... Är det kök, eller? Vet du vad är det? Jag kommer se upp på mig, vart är ni? Säger vi snart. Jag tror han stängde dörren, det var helt släckt där. Här var ju ytterdörren, va? Eller? Vart är ni? Nej, var ytterdörren? Jag är nere vid dörren. What the fuck var det där? Du kan man få en pistol eller någonting? Shotgun eller någonting? Vad heter den här mätaren? EMF va? Ja. Vad heter det? EMS? EMF. EMF? Ja. Hallå, ni kan inte vara ensam! Jag vill inte vara ensam här! Ska ni komma eller? Jag kommer. Vad heter vind på engelska? Addict? Addict, ja. Paul Martin, go to the addict. Addict. Nej, vänta, addict är ju fan man beroende typ, inte. Ja, men addict bara väl. Addict. Ja. Paul Martin, go to the addict. Så ja. Jag vet inte ens var jag är någonstans nu. Jag har ingen land. Paul Martin, are you addicted? Paul Martin. Var det någon som blinkar? Nej. Nej. Paul Martin, go to the addict. Var någon som blinkar med lampan? Nej! Oh my god, var någon som blinkade? Paul Martin har lampa i så fall. Hallå, vi stänger den här ytterdörren. Nej, du stänger inte på mig! Vänta på mig! Oh shit! Oh my god, fucking... Han blockerar dörren!
Det går inte upp då. Jo, okej. Okay. Fuck, jag öppnar dörren. Jag kommer nu. Okej, okay, jag går upp till vinden. Jag vet knappt vad man ska göra. Hur fan kör man? Paul Martin! Jag kommer placera ut en bok också. Bättre. Spöket kan skriva i boken till den. Ah, och det blir bevis typ. Ja. Vänta, jag går upp till kameran så kan jag se när han skriver. All Martin, give me a sign on DMF. Vänta, då kanske jag börjar placera den nära kameran. Så att ja, gör det. Fy fan, om jag ser honom kommer jag säga att jag har spelat. All Martin! Please don't hurt me! Vem är på vinden? Han är bakom dig! Skämtar du? Ja. Okej. Det här var något. Paul Martin, give me a sign. Jocke, kom. Vi går in här och stänger dörren. Om jag rekordar honom på datorn så är det easy. Vi stänger dörren här. Paul Martin, give me a sign. Are you here, Paul Martin? Can you open... Oh! Nej, det var jag. Okay. Jag ville göra en arg. Can you open the door for us? Det blinkade på bottenvåningen, Lamporna. Okej, jag går ner med IMEI-mätaren. Jag suger på öppna dörren alltså. Jag tror den var låst fast instängd. Ja, jag tror alltid det. Alltså. Det är svårt att öppna dem. Det är nästan läskigare när det inte händer någonting så här på jättelänge. Och så att till slut kommer det ju hända någonting liksom. Ja, då kan det bara explodera. Paul Martin. Paul Martin, show yourself on the EMF. Give me a sign. Oh shit, han gjorde det! Han är här! Vart är han? Oh shit! Han är inte alls här. Jo, jag visade det. Jag sa exakt det. Paul Martin, where are you? Show yourself. Give me a sign on the EMF. Jag hör rätt gud. Här uppe från. Oh my god, jag kommer. Vad gör ni? Jag hör att ljud här uppifrån. Han är ju skitfull ju. Såg du han? Ja, han var fan kysste mig typ. Han var rakt i mitt ansikt. Hjälp, jag kommer där, hjälp. Så, hjälp mig! Vad ska jag göra? Hjälp mig! Vad ska jag göra? Vad händer? Min lampa fuckar ju. Ja, jag springer ner. Ja, din också. Ja. Men jag har... Det måste... Nej, fucking ta mig, jag vill bara dö. Jag tog typ tre bil. Det är på mig. Nej, det är lugnt. Kom. Nej, men för poppa ju sönder. Jag tänder lampan. Paul Martin, show yourself on the EMS. EMF, sorry. Drar du, Jakob? Nej, lämna mig inte. What the fuck, någon är död här. What the fuck, Fredrik är död. Jag dog. Varför säger du ingenting för? Jag sa... What the fuck? Why did you kill my friend? Paul Martin, this is not very nice. Fan, det ser rätt skönt ut när du ligger där. Ja. Can you close the door? Nej, inte nu! Gud, jag blev idiot. Freezing... Vad har vi fått då? Freezing temperatures i en spirit box, nej. Där, ja. Ghost type, vilket type är han? Vänta, kan ni se mina bilder som jag har tagit? Ja. Ja, det var då Jakob bara skrek som fan att spöket var på tåget och jag bara sprang baklänges bara på kortet. Det är en bild som bara, vad fan är det där för då? Det är typ ett öra, eller vad fan? Ser ni den här bilden, eller? Halvt öra, du. Kan man typ... slänga och byta batteri på den här eller byta så man får mer bilder. Oj. Det jag ser ju ingenting. Det där robot. På skärmen. Vad sa du? Vi kan se Jakob här på skärmen. Ska jag gå in? Ja. Nej, det är helt kolsvart. Jag kan inte se ett skit. Gå, Jakob. Okej, jag går in bara in för dörren och sen ut. Okej, fuck det där. Jag går. Jakob, gå upp över våningen, bara lägg ut den. Hur snurrar man runt den? Håll in i vänster bil. Jag har en kamera. Eller jag menar, jag har kamera. Hallå, vänta. Om jag går upp på övervåningen. Vänta, om jag går ut på övervåningen. Om jag går ut på övervåningen, lägger ut kameran och så dör jag framför kameran. Kommer ni få bevis på det då? Jag vet inte om det räknas som ett av de bevisen, men...
Ni får underhållning och se dig där. Hur snurrar... Oj, fuck! Jag tappade kameran. Ja, jag försöker få den till 5 då. Mm. Så jag vet vi att det är... Åh nej! Jag kommer bajsa på mig! Hur tar man upp kameran? Hur tar man upp kameran? Okej, okay, jag filmar det. Jag filmar Robban. Ja, filma mig. Ja. Försök få... Veta jag, vilket spök är det. Montage. Åh nej. Show yourself on the EMF. Please, Ghost, give me a sign. Please, Martin, vad heter han? Paul Martin. Carl Martin? Paul Martin. Nej, Paul Martin. Paul Martin, give me a sign on the EMF. Va? Han var ju bakom mig, eller framför dig, bakom mig, eller bakom dig och framför mig. Jag tror... Det ser som att du flyger. Han öppnar och stänger dörren! Han blickar, jag springer. Jag tar. Åh nej, jag kommer dö, jag hör han. Jag hör han springa, jag är död. Kolla bakom, jag kollar framför. Han kommer framför mig! Jag dör. Spring! Jag dog. Oh my fucking god, jag springer! Oh my god, jag bajsar på mig! Jocke, det är din tur alltså. Jocke, ska jag följa med dig, Jocke? Okej. Okay. Jag tror det är bäst. Jocke går in alltså. Men just det, jag har inte ficklamp. Ligger den ficklamp? Ta upp... Ta min, den ligger i trappan. Ja, precis till höger, så det är ju fred. Jakob död. Okay. Tänk bara på att om alla dör så typ... What? Lyckas vi aldrig få några pengar för det vi hittade typ. Får vi ingenting då? Jag tror inte att det är så. Jag tror vi måste typ bara lämna. Här ligger. Har du den där spiritboxen? Nej, vi går till Fredrik och ser om... Okej, om jag dör, spring bara till vännen och dra. Ja. Jag tror han är här inne, för han stängde upp med dörren förut. Ja, som jag hittade. Och, tog du upp hans grej? Fredrik är typ en reverse dab här, typ. Åh nej. Hör du? Dörren knackar. Ja. Gå in i det rummet då. Oh my god, nej det är fläkten. Oh my god, jag bara satt på mig. Alltså, jag... Den här fläkten har skallt mig så jävla många gånger. Alltså, jag var seriöst när piss... Ni vet när man börjar bli lite pissnödig. Så var det seriöst när jag såg den här fläkten. Precis när man ska släppa ut där. Ja. Are you afraid, Paul Martin? Oh, han är bakom mig! Han är bakom mig! Han är i hörnet. Jag ser han, spring. Åh jävlar. Jag såg han. Han håller en yxa nu, holy shit, han har upgradat. Jag vill chilla lite. Men om det var den yxan jag såg typ i en vägg innan. Jag och Jakob såg den i badrummet förut. I spegeln. Skulle ju kunna chansa egentligen. Jag tror inte det är ghostwriting. Nej, och inte EMF heller. Nej, det här nog... Vad är det starkaste där lyst? Orange tror jag. Ja, vi testar. Då är det mer då vi testar. Aj. Ja. Hej då! Och så bara hoppa in och döda oss båda. Wee! Det var en Yuri. What? Vänta, vad var det då? Mm. Yuri var... Var det ghostwriting? Kanske. Han skrev inte under hela... La vi den på fel ställe, kan han? Kanske det. Den kanske aldrig ens var uppe på vinden överhuvudtaget. Nej, vi skulle ha lagt det där jag fick utmätning för. Mm, det skulle vi göra. Ah, ja.